Inslaget presenteras av Mekonomens butiker och verkstäder i Västerås och LDL Media. Tre minuter kvar till uppvärmningen för Vårhuset. Hur känns det för er? Det känns superroligt. Det är tredje året vi gör det här nu. Tjejerna är laddade och det är jättekul. Vi är så laddade för det här loppet. Kommer vi få se några svåra övningar? Kommer det vara några spektakel där uppe? Eller är det vanliga hopplasteg och indianhopp? Det kommer bli väldigt enkelt och funktionellt så att alla kan hänga med. Det är vad vi står för. Hur ser det ut deltagarmässigt? Hur många har kommit till start? Vet ni det? Jag vet inte, men bit över 4 000 i alla fall. Vad är känslan på området? Skön, jätteskönt. Och blåsten har minskat lite grann i alla fall. Och ingen regn, så det känns jättebra. Jag tycker att det har gått fantastiskt bra hela vägen. Så jag är jättenöjd. Och när vi började klockan 7 i morse så kändes det som att vi, gänget jag har med mig, är väldigt rutinerat. Så allt har gått jättebra. Hur viktigt tycker du att ett lopp som Vårhuset är för glada motionärer och tävlingslöpare? Jag tycker det är jätteviktigt, och framförallt som arbetsplats. Jag tycker det är roligt att man går ihop ett gäng och kör och har en kväll utanför arbetet på något sätt. Kul att det är för tjejer också, tycker jag. Grattis till segern, hur kändes det? Jättebra! När kände du, när gick du ifrån egentligen? Alltså hon drog iväg som en kanon liksom i början. Så att, men jag tror att jag någon gång det var någon gång i början på sista kilometern någonstans. Det var någon liten backe som jag tänkte att jag måste försöka i alla fall. Ja, en grym prestation. Har du sprungit Vårhus och Västerås tidigare? Nej, det har jag inte. Jag sprang faktiskt Vårhus i Uppsala i måndags. Men... Ja, verkar varit en bra uppladdning. Eller hur gick det där förresten? Ja, men jag kom tvåa, men nu fick jag komma under 19 minuter, så att det var härligt. Först i mål från startgrupp 2, hur känns det? Jätteroligt, jag hade ingen aning. Märkte du någonstans hur du började springa i fatt startgrupp 1, eller hur har loppet sett ut för dig? Ja, första biten sprang jag ensam ett tag. Sen så kom jag väl vid stan någonstans i Kapdom. Så det blev en härlig sammanslutning. Det kändes bra. Lite kallt, men man blev varm efter ett tag. Jättehärlig stämning, jättekul. Som alltid. Och vad tror du att löparna ser fram emot mest med hela upplevelsen? Komma i mål, tror jag. Fika lite. Överleva. Inslaget presenteras av Mekonomens butiker och verkstäder i Västerås och LDL Media.